Vad är det här? Vad är det här? Är det farligt? Hello queens and kings of Los Interwebos! Hedlund här från OneMan20Voices.com med ett nytt avsnitt av Hedlund spelar. Och det här är ett spel som jag borde ha gjort en let's play på för så länge sedan. Jag lovade det redan i podcasten Nördigt. Men det blev liksom inte av. Tiden fanns inte till. Och ikväll så är jag gräsänkling. Så jag tänkte, nu jäklar blir det. Och jag har inte spelat det här på hur länge som helst. Så det här kommer gå fullständigt åt pipan. Men jag tycker ändå att det är värt att spela och värt att tipsa dig om det här. Det här är Don't Starve som finns på Steam. Och det är ett indiespel. Och du kommer förstå varför det är så lätt att älska det här. Bara genom att jag startar. Så vi sätter väl igång. Åh, jag har sparfiler. Nej, vi gör så här. Vi startar ett nytt spel. Vilken karaktär ska jag ha? Just det. The Gentleman Scientist. Alltså, det går helt enkelt ut på att överleva och allting i världen vill döda dig. Så att du craftar saker, för det är ju a thing fortfarande. Och så gör du saker i världen och för att överleva, typ skydd. Och så när natten kommer så dödar allting dig, typ. I will conquer it all with the power of my mind. Grows a magnificent beard. Jaha, det är hans specialkraft. Hon då? The Firestarter. Things are so much prettier when they burn. Immune to fire damage. Det är useful. Has a sweet lighter. Det är också useful. Lights fires when nervous. Ah, man. The strong man. I am mighty. No one is mightier. Yeah, get stronger with a full belly. Jaha. Is afraid of the dark and the mo- Nej, men det lät mig inte bra. Här är massa nya karaktärer. Abigail, come back. I'm not done playing. Why are you scary? Haunted by her twin sister. Ah! Comfortable with darkness doesn't hit very hard. Nej. Aha, det här är så här easy peasy vägen att gå. Not a picky eater. Eftersom det är en robot så behöver man inte äta. Charged by lightning, damaged by water. Can upgrade with gears. Här är tydligen någonting man kan låsa upp eller kanske köpa till. Fasen. Jag kör Strongman. Han känns bra. Start! Alltså, Don't Starve när jag testade det första gången. Det är så här, man blev alldeles utelämnad i elementen. Och jag känner mig lite så just nu, för jag har som sagt ingen koll på vad fasen det jag ska göra. Ja, just det! De pratar genom så instrument också. Är det inte så att den här gubben pratar genom så här en trombon? Okej. What to do? Gräs. Gräs kommer jag ihåg vara bra. Och titta, morötter också. Man kan göra en kanin. Pick grass. Så. Pick sapling. Kan man titta? Nej. Jaha, och här uppe har vi ju mätaren. Här ser du ju då dagen. Där är magen, hur mätt jag är. Hälsa. Och hjärnan också. Jag tror att det man måste... Hjärnan kan skrumpna om man äter gift eller något där. Science. Alchemy engine. Survival. Vad är det? Trap. Gräs. Två gräs. Eller två pinnar. Och sex gräs. Ja, men vi börjar där då. Kan jag ta lite pinnar när jag håller på. Måste jag klicka en gång eller räcker? Ja, det räcker. Klick. Titta. Vad händer där? Varför plingar det? Morot. Eat. Det behöver jag inte ännu. Light. Vad är det här? Okej, okay, portable light source. Det är bra. Men det är för fasen fortfarande dag. Så det här gör vi så här istället. Tjong. Jag gillar så mycket den grafiska stilen på det här. Alltså det är så läckert med att det är den här pappersstilen på vattnet och den här gamla stilen, sepia-filtret som gör att det känns som... Du? Thanksgiving närmar sig! Gör inte om det där! Sapling! Och så sådär, lite gräs. Titta nu! Och vad kunde jag göra nu? Ja, jag kan säkert göra allt möjligt. Ser du att det lyser upp grönt här uppe i hörnet? Som då visar att eld kan jag göra. Jag kan göra en yxa. Men först skulle jag vilja... Vad var det första jag skulle göra? Ja, men jag gör hellre en yxa. Det gör vi en yxa. Build.
Yeah, 100%. Chop. Eftersom han är stark då, om han är en strong man, så kommer det nog det här gå ganska bra. Tror jag. Ja, men titta. Kotte kan man... Nej, just det. Kottan är värdelösa. Eller om man inte... De var säkert bra till något. Blomma? Nej. Jag tar lite träd. Vi börjar där. Titta, nu har jag fått vapen här. Alltså, det bara händer grejer. Bär. Kan man äta bären? Jag tror det. Men ta det där först innan du... Eller någonting annat. Vi kanske ska sätta igång ett litet läger någonstans. Det här spelet är ju inte ett sån här... Man sitter inte ner i 2 minuter med det här. Utan man sätter sig en timme och sen så blir timmar till dagar. Alltså det är så beroendeframkallande så det är ju galet. Se om vi kan... Har vi en karta? Har vi karta? Här är karta. Ja, du ser den. Det här är lilla ytan jag har rört mig på nu. Herregud, ingenting. Fåglarna kan man fånga, fjärilarna, men då måste du ju bygga saker och ting. Ska vi se survival? Eld. Ja, men den där är jättebra att ha. Och den där också. Men jag utforskar lite. Mippiripipi! Jag får med att han, när han väl pratar, så pratar han som en trombon, den här gubben. Trombon har jag nog alltid velat kunna spela. Det känns lite läckert. Jag kommer aldrig kunna göra det, för jag har nog inte lungorna för det. Eller någonting åt det. Oj, här var det inget levande gräs alls. Jag fan att man kunde göra någonting. Jag behöver 2 stenar. Okej. Okay. Såg jag inte stenar här borta någonstans? Jag ska ta kaninen. Nej, just det. Det gick inte. Nej, kommer natten. Scary time is coming soon. Vi måste göra någonting. För att det kommer ju monster. Det blir ju helt svart. Åh, hjälp. Okej, här. Men då har jag ryggen fri, så att säga. Eld. Bild. Där. Ja, just det. Nu kommer jag på vad kottarna är bra till. Det är bra att elda. Hur mycket eld har jag? Eller bredvid har jag? Jag har 5. Kan man bara dra? Kan man ta 1? Jag kommer inte ihåg. Där kom det! Man högerklicka. Nej, åt jag det där nu? Åh, jävlar. Blev jag mätt? Blev jag galen? Var det giftigt? Jag kommer inte ihåg. Testa igen. Nej, det gick bra. Tror jag. Nej, hjärnan gick ner. Eller är det beror på något annat? Panik! En sak är säker. Jag måste ju slänga någon form av ved på det här. Okej, det gör sådär. Vad bra. Oj då, nu brinner det lite. Oj, fly! Men är jag har natten inte här riktigt ännu. Kan jag göra en säng? Kunde man inte göra en säng av sånt här? Säng. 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 I have defeated the grass! Sa han med någon tysk dialekt. Varför blev han det? Grass suit? Men en säng. Var kan man hitta det? Säng. Det här någonstans. Bird trap, compass, backpack. Use a machine. Just det, jag har ingen machine. Straw roll, där! Just a science machine. Och hur gjorde man det då? Science machine. Då måste jag ha guld! Okej, okay, då vet vi vad som gäller helt enkelt. Vi bygger en gräsdräkt så länge. Hot couture! Eller vad heter det? High fashion. Hot couture, hot couture, couture. Ser lite annorlunda ut spelet än vad jag minns det. Där har kommit några updates. Är det här till exempel en... Pausknapp! Bara en sån sak. I kill bird! Nej, det gjorde jag inte. Gå inte för långt från elden. Sa han och gick långt ifrån elden. Så röker lite gräs med min yxa. Alltså den där muschen. Tänk om jag hade... Vad är det här? Det har någonting med natten. Nu är vi inne i natten, ser du det? Okej, okay, nu blir det doft och dunkelt. Och kan jag prata? Säga någonting kul? Jag måste... Slänga det. Det var allt jag hade. Kan jag slänga sånt här på? Ja, lite grann kunde jag. Så. Jag tänker inte stå där. Jag äter, för jag är ju hungrig. Ser du min mage? Panik! Morot! Jag tror att det där blir bra. Men nu måste jag ha stimuli för hjärnan, annars kommer den skrumpna. Och magen skrumpnar och hjärtat skrumpnar. Det är mycket... Nu kliar han sig i röven. Kan jag sova? Jag tror att jag kan sova här, va? Eller måste jag ha en filt att sova på? Just det, man kan göra så här också. Så,
kan jag ut och roama lite. Se om det kommer några djur. Kan jag göra så här? Ah! Nej, spring! I broke it. Hjälp. Natten är över och då sparar man. Okej, okay, vi kan ju vara så här. Vi kan ju vara... It's good fire. Jag tror att han är ryss. Vi gör så här. Vi tar den istället, yxan. Och så går... Oj, där var den som jag brände ner. Titta, stenar! Bra. Kan jag göra... Hur mycket behövde jag för yxan? Nej, vad säger jag? Hackan. Två stenar. Var inte det där två stenar? Jag tyckte så. Snålt. Dålig utdelning. Sten. Det är ett konstigt namn tycker jag. Att folk fortfarande döps till sten är jättekonstigt. Alltså inte konstigt, det är ett namn. Men jag tycker att det är ett konstigt namn ändå. Så, träd. Hur kommer det sig att sten var det som slog? Ja, men sten är bra. Sten är bra. Träd då? Nej. Nej. Jaha, jag måste hålla in här. Nej, det är... Grobben kommer ju bli mobbad för det. Träd. Det kan man inte äta. Pinne. Tallrik. Nej. Så. Kan man äta kottar? Inte i verkligheten va? Kan man äta kottar i det här? Jag tror man kan plantera kottar va? Gud, jag lär mig. Jag är ju inte en bra... Du tittar ju inte på den här filmen för att lära dig hur man spelar i Don't Starve. För min kollega från Nördigt, eller min före detta kollega från Nördigt, eftersom jag inte är kvar i podcasten, Tove Bengtsson, hon har klarat något så här, hur många dagar som helst att överleva i det här spelet. Jag klarar fan ingenting. Alltså jag dör. Fort dör jag också. Men jag ska försöka i alla fall. Se, dag två är det då. Och just det, man kan få honung av dem där. Men frågan är... Nej, jag vågar inte. För då kommer jag dö. Eller? Jag måste ju testa. Där. Där. I'm not feeling so... Åh, jävlar, det var ett bi. Kan jag attackera? Åh! Nej, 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 nej. Dum, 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 dum. I'm not feeling so good. I'm Russia. Mother Russian beer. Beer? Rysk öl. Be? Åh, det där var ju jättedumt. Förstår du nu varför jag inte överlever längre i det här? Ät något. Har jag någonting? Kan jag göra en fälla? Vad behöver jag? Gräs! Gräs, mi. Där är gräs. Så gör vi en fälla och äter. Kom igen, kom igen. Du klarar det här. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Och nu har jag en... Åh, jag kan ta en yxa också. Eller hacka med det. Så, bild. Titta vad bra. Equip. Är det här guld? Nej, det var inte guld. Var det det man behövde eller var det guld till maskinen? Guld, damn it. Och nu gör vi en fälla här. Survival of the fittest, kids. Men jag behöver mer gräs. Fan. Ja, där var det. Nära var det. Så, gör en fälla. Så överlever vi det här. Hur var det nu man gjorde? Man måste göra... Man sätter en fälla där. Och sen sätter man in... Bet. Så ja. Så flyttar vi oss. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Do it! Jag tycker de är obehagliga, de där små kaninerna. De har liksom antenner och stora ögon. Usch. Yes! Så. Måste man döda den här nu? Murder. Så han blev jätteglad. Jag lyckades med något. Då måste vi ju grilla det här va? Har jag för mig. Kommer natten snart? Ah, han mår inte bra. Jag behöver ju äta. Jag behöver äta nu. Har jag... Oh, kan man grilla den? Scary time is coming soon. Okej, vad är min yxa? Jag ser den inte där. Åh, jävlar vad mörkt du blev. Eld? Eld någon? Vad behöver jag? Tre gräs, okej. Okay. Jag ser inget gräs. Hjälp mig. Det är för mörkt det här. Gräs! Åh, gräs. Tre stycken. Jag kommer klara det här. Det är lite obehagligt. Om jag tycker det här... Åh, så börjar det regna också. Allting går åt helvete. Jag sätter mig här. Då kan jag i alla fall jobba lite under tiden. Men kommer den börja brinna nu? Eller kommer den brinna nu? Eller kommer den slockna? Där... Nej, det kommer mycket. Allt jag har. Och så hugger vi.
Ja just det, jag måste ju grilla, annars så dör jag. Kolla, min hjärna tappar innehåll. Gör något, jag får panik. Där. Tjong. Cook. Så, och nu äter vi. Cooked morsel. Det var ju ingen mat alls. Kan man äta den? Nej. Det känns som att jag inte ska stå så nära ändå. Jag behöver en plats att sova. Vad gör jag? Jag går och hugger ved. Som du ser, alltså det här är oförlåtande. Och det gör sig väldigt dåligt i såna här spelsektioner. Men jag säger att det är kul. Tro på mig. Lita på mig. Oj. Nej. Min yxa är sönder. Kan jag göra något? Jag kan göra en ny. Tada! And I would walk 500 miles and I would walk 500 more. Ta-da-ta! Ta-da-ta! Ta-da-la-la! Går det inte? Det här känns ju inte bra alls. Alltså, vad är det här då? It's rock, but different! Gud, jag ska älska att vilja göra en röst till ett sånt här spel. Nej, men jag kommer ju dö av svält. Vad är det här? Åh, oh, jäklar! 48! Det här är inte bra. Ät något! Kotte, ät! Nej, kan man äta de här? Kan man äta dem? Ja, men det var det lilla. Ät mer! Det här går inte. Vi måste ut på äventyr och hitta mat. Vi ger oss ut i natten. Det här var kan jag ha varit den dummaste idén utav dem all. Vad är det här? Är det här bra? Vad är det här? Ja, jag går. Nej, men nej! Spring! Jag måste tillbaka. Det var verkligen länge sedan jag spelade här. Dum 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 dum. Ja, dum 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 dum. Apropå dum, så var jag med om en person. Titta, saving. Var jag med om en person en gång som var så här. Så jag vill inte säga att hen var dum, men fast jag var samtidigt jo. Det vill jag. Åh, oh, vad är det här? Ah! Kan jag döda den? I'm hungry. Ah! Aj. Titta! Åh jävlar, kom alla gror. Men den tappar ju massa gött. Men det här var inget bra. Nu är jag jättehungrig. Gå åt andra hållet. Jag ska bara äta er bror. Syster. Frog legs. Titta. Göttigt! Ska vi grilla det här? Och må bra igen. Säg att du... Cook. Ja, lite hjälpte det. Det var inte... Ja... Det var det lilla, verkligen. Jo, en person som jag träffade en gång. Apropå tåg höll jag på att säga. Vi har inte sett ett enda tåg. Men tåg, bara sådär. Så var det en person som sa så här. Ja, men X2000. Du vet ju att det heter som det heter. Bara för att det går i 2000 km i timmen. Och den här personen sa det på fullaste allvar. Och du vet ju, vissa gånger när man pratar med människor så... Och man är övertygad om så här att ja, men den här tröjan är blå till exempel. Och sen så är de så övertygade om sin sak och säger nej, men tröjan är röd. Så, och så har de den där övertalningsförmågan som gör att du själv börjar tvivla på om din tröja faktiskt var blå. Alltså du förstår, det är inte en blå tröja jag pratar om. Men du börjar tvivla på din egna åsikt även fast du är 100% säker. Bara för att den här personen är så duktig att övertala. Eller och så, tror så starkt på sin sak. Men så är det ju inte i fallet med X2000 som går i 2000 km i timmen. För då är det så här, nej men du har helt fel. Du är helt ute och cyklar. Och så är den här personen helt förbannat övertygad om. Nej, så här är det. Och det slutar med att, ja, idag, förr i tiden, på den gamla goda tiden, jag var ungefär 12 års åldern. Då gick det liksom inte att argumentera. Idag har vi internet överallt vi vänder oss. Så att då kan man, ja... googla fram svaret och så får den där personen så, vadå? Alltså jag trodde verkligen att det var så. Mamma, ja men du trodde fel. Jag fattar inte hur man kan fastna i en sån övertygelse. Så och så lite nej. Bait. Nej men inte. Och det där är ju bara en av sakerna som, nej.
som var störande. Så, där. Kom igen, jag behöver. Pappa needs food. Nu råkade jag skrämma ner kaninjäveln, eller vad det är. Så. Men du ser det, 3 dagar! Ha? Som sagt, jag tror Tove Bengtssons rekord är på 100 miljoner dagar, men ja, jag är nära. I'm coming to get you, Bengtsson. I'm coming to get ya. Tjong, tjong. Vad var det här? Gick min... Dålig. Säkert köp på typ Byggmax eller något. Ja. Tjong. Jaha, nu befinner jag mig alldeles för nära det här kaninhålet. För den kommer ju inte komma upp om jag står här. Det är ju ett klipp som är säkert. Då går vi och hämtar den här moroten. Så försöka komma ihåg vad den här är. Eller syns den på kartan, har jag för mig förresten? Ja, men det gör den! Titta! Magnificent! Då går vi härifrån. Då hoppas jag att någonting har fastnat i den där nästa gång. Nu vill jag ha guld så jag kan bygga på den här maskinen. Ja, men... Låt den nästa... Nej, men vänta. Det här är spindelägg, eller hur? Jag håller på att svälta ihjäl och jag gör ingenting åt det. Vi går dit. Vi går tillbaka med det. Ser om den har blivit fångad. Han ser lite utmärglad ut. Åh, skrumpmage! Kolla! Ser ut som ett surt... Titta, mat! God damn it. Så. Murder. Så. Och sen så lite eld. Så. Och så grillar vi den. Nej, grilla den. Det är inte mycket mat, men det är mat. Åh, det var det lilla. Kom igen, en till. Här nere fanns det ju massor med kaniner. Om man är duktig på det här kan man säkert sätta ut 70 miljoner fällor samtidigt. Men jag är inte duktig på det här. I never claim to be. Nej, fan. Vad var det? Ah, spindel! Ah! Hjälp mig. Eller vad? Eld. Fire me. Nej! Jag har eld här borta. Vi går dit. Scary time. Night time. Day time. Night time. Day time. Typ 2 pers fattade det skämtet. Men jag önskar att det gick så fort just nu. För nu är jag lite rädd. Tjong, tjong. Men då står vi väl här och väntar under tiden. Apropå det, en annan person i min närhet. Vi hade en diskussion om... Jag kommer inte ihåg, jag var i skolan för många, många år sedan. Så kom vi på tal om Gustav Fröding. En utav Sveriges, alltså genom tiderna, mest berömda alltså, författare som har skrivit otroliga saker. Och som liksom har skrivit in sig framförallt i historieböckerna för all framtid. Och så har en diskussion om Fröding och han kom, eller diskussion och Fröding kommer upp och då kommer liksom den här frågan som också är från jag vet inte var den kommer ifrån, yttre rymden. Gustav Fröding, är det han med ostkakan? Och det är också så där, men hur kan man, för mig är det jättesvårt att greppa och jag förstår att vi är alla olika, men man kan inte. Fröding är ostkaka och Gustav Fröding är 2 helt olika saker. Ja, jag tycker sånt där är fascinerande. Jag ser absolut inte att jag är världens smartaste. Holy crap, nej. Absolut inte. Brinn! Det har väl det här i Let's Playen visat om inte annat. Jag skulle ju inte överleva i skogen så här. Alltså, på något sätt skulle jag väl klara mig ett par dagar. Men så... Jag vet inte, jag kanske är lite street smart. Men jag är ju liksom inte högutbildad på det sättet. Jag gör det... Jag jobbar med det som jag råkar vara bra på. Göra röster och skådespela med rösten och prata så att det låter säljande och snyggt. Och det är det jag som är min allra största talang och jag har ynnesten att få jobba med det. Men alltså, men jag vet att Gustav Fröding inte har med ostkakan att göra. Och att X2000 framförallt inte går i 2000 km i timmen. Herregud. Nu väntar jag på att det här ska bli... Jag kanske ska berätta en lägereldsaga. Eller också så är det någon sån här vidrig jävel. För det händer ju varje gång man sätter igång en lägereld. Kommer någon med en gitarr och ska börja. Ja, vi är singer-songwriter. Alltså det är då den värsta som finns. En lägereld så bara. Dring! Och det kan vara att jag är bitter över att det var så många såna. Jag gick i musikklass när jag var yngre. Och det var så många såna i klasserna runt omkring.
och de fick alltid mycket mer tjejer än vad jag fick då. Så det kan vara så att jag är bitter, otroligt bitter på insidan. Men alltid, en lägre eld, dring! Jag trodde du var gärna. Fan vad vi... Nej! Ser du att du börjar se... Oh, hur mycket är det kvar? Noll! Ät! Vad kan jag äta? Morot! Oh. Save the bar. Kan man äta kottar? Man kunde inte den. Nej, just det, så var det. Kan jag plantera träd? Drop. Nej. Plant! Oh! Jo, men titta! Vad händer här? Ah! Elden sprider sig! Livsfarligt. Okej, nu ger vi oss ut på äventyr. Vi måste ha mat. Jag har ju en finemangfälla här borta. Hoppas den har fångat någonting. Come on, trap! Yeah! Ah! Spring! Spring! Men sluta följa mig då, äckliga spindeljävel! Spring, tjocke man, starke man menar. Tjocke, du är inte tjock. Du är jättefin. Så, precis som du är. Spring, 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 spring! Men nu är jag vilse igen. Oj då! Jag vet inte, hur stort är det här? Hjälp mig. Okej, okay. Ja, det blir säkert jättebra. Jag måste ju försöka demonstrera någonting roligt. Vi går på äventyr. Everything is fine. Jag måste ju äta. Bövelen. Äta bär. Vi hoppas på bär. Bär. Jag kommer... honung hade ju varit gott. Bär. Mat. Det här är det som jag är sämst på. Fixa mat. Nej! Bär! Något att äta. Fort! Kom igen. Här då. Ner. Jag bär. Ät. Gör något. Men ta dem då för fan. Ät. Ja, det. Kolla. Stävja det värsta. Och guld vill jag ha också så jag kan börja verkligen spela det här spelet. What? Vad är det här? No, I agree. Not enough muscle. Det var någon blandning av så här, japanskt skratt och en rysk dialekt. Not enough muscle. Dead end is dead. Starke Adolf var hungrig som en gnu. Han visste inte hur man skaffar mat utan en fälla. Så han letar bär förgäves. Bikupa bär! Bär! Bär. Nu tar vi. Ät. Stävja det värsta. Bra. Och så ger han sig ut. Men han har en skrumpen mage, en ledsen hjärna och ett brustet hjärta. Åh, titta mat! Överallt! Ät. Gubba jävel. Kommer inte ihåg hur man höll sig så himla fitt och smidig tidigare. Det kanske bara... Food everywhere. Eat now. Eat like you never eaten before. Bajs. Och nu behövs det ju verkligen någonting. Ja, jag får väl hugga ett träd, ja. Nu kommer ju scary time. Jag har inte hittat någonting. Jag borde ha gått tillbaka till fällan eller någonting sånt där åt det hållet. Gjort en ny fälla kanske jag ska göra. Okej, det är nästa. Nej, kan jag inte göra någonting med den? Okej, så. Jag hittade ett ställe där det finns... Vad är detta? Here lies some guy, bla bla bla. Kan vi... Nej, en shovel. Jag behöver den där jävla maskinen, eller hur? Åh, hjälp! Vad händer här? Nej, men... Vad händer grisfolk och spindlar? Vad är det för något? Åh, jävlar, stackars grisen. Vi måste se vad som händer. Kan jag hjälpa honom? Åh, jävlar, han är arg. Jag hjälper. Kan jag äta spindelkött? Jag vet inte om det är nyttigt. Monster meat. Jag testar. Kan jag inte bli värre? Åh, nej! Det där var väl inget bra. Oj, allting blev suddigt. Ja, okej, monsterkött ska man inte äta. Oh, vad är det här? Ett hus. Det bor någon där. Kan jag bo här? Hallå? Oh, examenbo. Det ser ut som att det är guld i den här. Allting är räddat. Ja, allting är räddat. Unequip, nej. Hugg. Mine, gör något. Oh, guld.
Och tar allt med. Och nej, spinnen! Monster, va? Spring! För helvete! Och så inte, vi kan inte göra eld här. Okej, nu händer det. Så. Och så slänger vi kottar på den här. Så, titta. Nu börjar det hända något. Kan man bygga den här maskinen nu då? Vad behövs? Sten! Fucking hell! Jag hade ju nästan allt! Kom igen. Kan hitta sten här i omnejd. Kom igen. Equip yxa. Så. Vi kan hitta sten. Nej, men då gör vi så här. Överlev natten. Och sen så fixar vi sten efter det, okej? Okay? Vad är det där? Ah! Monster! Såg du skuggan? Vad som är det okända? Starka Adolf har bott här i flera veckor. Men han känner av någonting på nätterna. Vi har tagit hit vårt medium, Terry Evans, för att ta reda på vad det är. I feel a presence. TV4. Kill. Alltså seriöst, jag har en skrumpen mage, skrumpen hjärna och ett brustet hjärta. Det här är inte bra. Jag måste... Och det skriker i min vänstra hörlur. Högra. Höger. Hälsa med höger, vinka med vänster. Så sa Lill-Erik allt. Vi gör det här. Det är enda sättet. Försöka få något. Men vad är det där? Det där är ingen mat. Det där är inte heller mat. Nej. Kom det inte mat förra gången? Jo, titta. Det blev mat i alla fall. Nej, jag dog. Ja. Just det, man levlar också. 3 dagar! 3 fucking dagar var allt jag klarade. Nej, ta mig fan. Det blir en snabb vändan till alltså. Okej, ny karta. Ny, tror jag. Ja, ny värld. Men den här gången, nu är jag lite mer förberedd. Nu ska jag, och jag kommer att klippa lite grann så det speedar upp sig lite. Men, så. Tjong, mat. Ska vi bara lite gräs också så man kan göra en fin kostym. I kostym. Finns gott om plats för min kroppsvolym. Man har fickor för mynt och stickor. Alltså om det är någonting... Den här låten kommer från en av Magnus och Brasses krogshower, stuppshower från när de... Hjälp. De är ju mest kända för 5 myror och sådär. För min generation i alla fall. 80-talisterna. Men de gjorde väldigt mycket bra komedi också innan. I form av krogshower. Varning för barn. Det är serverat. Och levande på nya Bachi. Eller vad fasen det hette. Stora verkligen... influenser, säger man. Menar, inspirationer för mig. Jag hade... Titta, kan jag göra den där? Ja, men titta. Jag hade nog inte varit här. Jaha, jag byggde inte klart. Build. Så. Jag hade nog inte sysslat med det jag gör idag om det inte hade varit för Magnus och Brasse. Jag fick faktiskt, ursäkta, chansen att tacka Magnus Härenstam. Han var uppe på Riks FM för många år sedan när jag jobbade där. Eller när jag jobbade på Lugna Favoriter. Och jag gick fram till honom och sa, jag vet att de flesta kommer fram till dig och tackar för allt du har gjort med 5 myror, du och Brasse Brännström och Eva. Förlåt, jag blev alldeles rörd. Nej, men det är någonting annat. Men jag sa det, jag vill bara tacka för inspirationen genom Varning för barn och bland annat med mera. För jag är uppväxt med det och det har betytt jättemycket för mig. Han blev jätteglad, jättetrevlig. Han känns verkligen genomtrevlig, Magnus Härenstam. Så stor inspiration genom deras krogshower. Och därifrån kommer den där dumma låten som jag sjöng just. Varning för barn är ju den som kanske är mest känd. Och med bondlör, klebbiga skurk, ynkliga parasit, pottsork, snuskiga stork, i ruttna rot, i fulla tork, av skum, spattig och krum, du är så jävla dum. Din usla gam, din slämmig torsk, förnicklade pappskall och skum, förbanna med lägg. Ja, jag kan fortsätta hela. För att jag pluggade in den när jag var liten. Den sitter fortfarande. Det är därför som jag, igen, jag är inte smart. Jag har massa sånt där i mitt huvud istället. Men fantastiskt. Magnus och Brasses krogshower, kolla. Mycket, mycket, mycket bra grejer.
Hörru, det här verkar ju gå vägen på något sätt i alla fall. Jag måste ju ha mat, det är ju nummer ett. Men nu kan jag i alla fall... Kan jag bygga en hacka nu så jag kan hitta det där guldet? Sten! Sten är bra. Och sen så ska vi göra en fälla kanske också. Men jag har ingenting att beta. Jo, det har jag. Bild. Bild. Så, och så sätter vi den där. Och sen så tar vi lite... Nej, fel knapp. Alltid. Så. Så hoppas vi att vi kan göra en fälla till kanske. Jag hade inte tillräckligt med material, nej. Kom igen. Spring dit. Åh, vad gott. Åh, vad gott. Åh, vad gott med bär. Åh, vad gott med bär. Sucker. Nu ska vi se. Murder, she wrote. Murder, she wrote. Så, nu har vi i alla fall lite mat där. Ska vi hacka? Kan jag göra hackan? Har jag en hacka? Har jag gjort en hacka? Svara. Internet. Så. Nej. Scary time is coming soon. Jag märkte att jag... Oj, det där var inte sånt som jag behövde. Rocks. Rocks. Rock. Roxanne. Jag låter ibland, när jag vaknar så låter jag lite som Steve Blum. Det händer. Det händer. Åh, guld. Bokstavligen. Oj, vad guld. Överallt. Ja, nu passar det. Fan. Jag tror att man kunde göra någonting med stenarna. Jo, men var inte det också en del av maskinen? Jo, han låter som Steve Blum ibland när jag vaknar på morgnarna. Jättekonstigt. Han har gjort Wolverine bland annat. Han är med i många olika spel. Mycket spel gör han, Steve Blum. Ja, han är med också, är han kanske mest känd för. Men han låter lite så här. I don't know. Han har ett väldigt så här långt ner i... Det låter jättefel att säga. Långt ner i halsen ljud. Kan man göra en fireplace? Fireplace? Titta, jag visste att det var någonting, men jag behöver mer sten. Det gör vi så här. Placera den där. Skydda den och ska jag hålla på och jobba i lugn och ro. Det är perfekt. Tjong, tjong. Räknas de här som en? Nej, klart och tydligt säger jag att det är typ 4, 5. Det lär vi säga. Bang, lär vi säga. Det här tar vi, det här tar vi. Nu tar vi så polisen. Tjong. Titta, bara en sån sak. Men ska jag inte göra den här maskinen först? Se att den blir gjord. Titta. Men gud vad grymt. Unlock new crafting recipes. Ja, men då gör vi det. Bild. Så placerar. Just det, den blir utplacerad. Det här är ett bra ställe. Oh, as good as any. Titta vad fint. Kolla bara. Cut stone. Nicely square prototype. Kan jag göra sånt? Eller vadå? Ja, vi gör det. Se vad som händer. Ah, just det! Man kan bygga en massa såna här grejer. Ah, ja, det var ju onödigt. Food. Basic farm. Ja, men nu börjar det öppna upp. Så här, nu minns jag. Magnificent. Åh, vad roligt. Vad är det här? Structures. Wall. Ja, just det, man kan bygga sitt hus. Ah, jag måste slänga ved på. Kan jag bygga en eld, höll jag på att säga. Den där eldstaden. Nej, det kan jag inte. Okej. Okay. Nu kanske jag ska göra så här dock. Cook. Kan man göra sån här då? Cook. Jaha, det blev något av det. Okej. Okay. Ja, just det. Du ser den här gröna. Ser du att den har gått ner lite där? Det betyder att den håller på att bli dålig. Då ska man ju inte äta det. Cook. Jag tror att mat som är lagad ger mer energi. Vi tittar nu. Kolla maginnehållet där. 101. Så tar vi en sån här. Ja, jag är inte säker alls på om det hjälpte. Vi äter i alla fall. Som tokar. Så, titta vad bra. Night is coming. Nitrate, kan man slänga det på elden? Kunde man inte. Guld, kan man göra? Nej, kan man inte. Kan man lägga stenen här? Kanske. Ja. Det kunde man. Pinne, jag slänger pinnen också. Jag vet inte varför jag viskar, men det blev så plötsligt så himla läskigt och mörkt. Äta eller slänga på eld? Ät. Titta, helt plötsligt fick jag ju... Oh, jävlar! Jag lyckades med något. Ja, den där, vi tar den där. Men, ja, finns det något jag... Åh, gud! Jag glömde bort att titta på tiden. Såklart! Smart, Hedlund, smart. Ja, men då gick den sönder? Nej, för... P-
pinne. Jag behöver en pinne. Stoppa in en pinne i brasan. Pinne! Och bär också, det tar vi. Nu lämnar jag förvisso min maskin och det, men... Och sten, det är bra. Eller flinta. Och stenar. Och en jävla Thanksgiving-parad. Så, och så gör vi en... Nej, men vad behöver jag? Mer pinnar? Där plingar det. Tjong! Den gör vi. Vad är det jag behöver? Jag behöver lära mig göra mer mat. Mat behöver jag. Jag har ingen mat alls. Jag har bär. Tråkiga bär har jag. Så. Jag behöver hitta tillbaka till maskinen i tid också. Holy crap! Det här är som... Det här är som det här spelets velociraptorer. De är vidriga. Nej, men spring då för fan! Den har säkert ägg och grejer också. Då blir den jävla aggressiv. Byter vi till... Har ingen yxa? Jo, där. Det måste vi ju ha. Vi måste ju kunna göra eld ifall att jag blir kvar här ute. Nu är det halva dagen kvar innan det blir mörkt. Jag borde teoretiskt sett klara av det här. Det betyder inte att jag kommer göra det, naturligtvis. Så. Okej, mat. Mat, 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 mat. Vi får se om det bär. Internet classic. Just det, en grav. Och om du vet vad det där var för låt jag nynnar på, då får du kommentera nedanför. Och då är du episk. Men du, hit, det här måste vi fixa. Kan jag bygga en maskin här? Nej, det har jag inte. Kan jag bygga en... Nej, jag måste till maskinen. Nej, jag behöver en pinne. Sen kan jag börja gräva gravar. Jag har för mig att det fanns en baksida till det. Men det får vi väl se. Vad är jag någonstans? Holy monkey fart. Vad är min maskin? Där, jag sa ju det att det var ett ägg någonstans. Där uppe är min maskin. Och jag är... Ole, ole, ole. Oj, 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 oj. Okej. Jag måste ju tillbaka. Jag är på väg åt rätt håll ens. Scary time is coming soon. Och jag behöver göra en spade. Kan jag göra en spade? Kan jag göra eld här? Kan jag göra en eld? Stanna här. Vid kyrkogården under natten. För det känns ju inte som att det kan gå fel, eller hur? Mm. Var det inte här kyrkogården var? Jo, titta. Och så gör vi en eldstad. Sådär. Och den håller sig mycket längre. Slänger på lite så. Slänger på lite så. Ska jag göra det här nu? Cook. Nej. Cook. Känns som att han inte mår så bra. Så. Behöver jag alltså gå dit upp till maskinen? Use science. Fucking hell. Ah, ja. Det kommer inte gå. Kommer jag överleva natten på det här sättet? Ja, nu har vi en eldstad här i alla fall. Och då kan vi ju... Äta lite mer. Oh. Titta! Ja men titta, ja, okej, där gick gränsen. Över 100. Titta, då var han inte smal och klen och tråkig längre. Utan nu... Mustasch! Det är inte mycket jag kan göra just nu när jag inte har maskiner. Jag kan bygga något. Ny hacka, tråkigt. Vad kan man bygga mer? Jag kan kika här. Grass suit. Jag har inte tillräckligt med gräs. Här då. Papyrus. Boards. Science. Vad är det här? Alkemi. Termostat. Jaha. Eller det kanske är en termostat. Kanske inte är. Det kanske är en termometer heter det. Lightning rod. Okej. Okay. Behöver inte blixten slå ner. Vad är det här? Bird trap. Kompass. Kompass. Du ser, det är en oändlig lista med grejer, känns det som. Och säkert massa hemliga som jag inte ser heller. Den där är bra i alla fall. Vad är det för verktyg då? Hammare, pitchfork, razor. Åh, jaha, man kan raka av sig skägget. Nej men titta, nu gick han under 100 säkert. Nej, nere på 100, nu blir han klen och tråkig. Fasen, släng någonting på elden då.
Nej, det här kommer ju inte gå. Jag har ju inget bränsle. Jo, titta. Blind. Tre pinnar, det är vad jag har. Nu kan jag inte däremot inte göra min jävla spade. Ja, mm. Oh, titta, äntligen. Spring tillbaka nu. Jag har ingen mat, ingenting. Bara spring. Ät något på vägen. Jag klarar natten. Och lite gräs. Just det, jag måste ha pinnar också. Annars kan jag inte göra den där spaden när jag kommer tillbaka. Pinne. Spring nu. Spring nu, Wolfgang, som du aldrig har sprungit förut. Pinne. Jag är ens på väg åt rätt håll, känner jag spontant just nu. Ja, men så långt är det inte kvar. Tjong, rakt upp. Ish. Har jag material för spaden nu då? Ja. Då springer vi. Var är vi? Där. Går och går rakt över här, vore ju asnice. Ja, we're not gonna make... Oh, fucking hell. Nej, men nej. Och jag springer fortare på gången här, just det. Tjiku, dingalingalingalingalingalena. Na. Titta! Magic! Ja, oh, då kom det, just det, då kom det en liten sån där. Nu är jag med. Spade? Nej. Shovel. Äventyret har börjat bara. Då ska vi se, vad är det här då? Shovel, den har gjort. Vad är det här då? Pitchfork. Den behöver jag inte. Den här razor. Kan jag skära? Det gör vi. Kan jag använda den? Jaha, jag kan inte. Kan jag ta den? Kan jag göra någonting med den? Det kanske var onödigt. Jag behöver mat. Feed me. Har jag någonting ätbart ens i närheten? Jag sprang på några spindlar. Det är därför det finns en sån här spider gland där nere. Det fick du inte se. För att jag tyckte att det var onödigt att visa. Så viktig tycker jag du är. Internetperson. Titta. Nu så. Hade inte jag en fälla någonstans? Eller var det på förra kartan? Det var definitivt på förra kartan. Minnet är bra men kort. Vad behöver jag för en fälla då? Pinne såklart och gräs. Det finns ju fullt här. Jag har bestämt mig. Jag har pinnar och gräs och mat och grejer. Men nu springer jag ner till kyrkogården. Så avslutar jag den här filmen med att gräva där. Se vad som händer. Och det här är inte bra. Det här är inte bra alls. Spring. Vad är min eld? Jag vet att den är här någonstans. Där. Kan man... Har jag någonting att bränna med? Ja, men titta. Jag måste ju hugga något träd eller någonting, känns det som. Innan det blir helt bäckmörkt. Så. Vad var det? Jag hörde. Hugg, Wolfgang. Så. Men nej. Jag har inte tid med dig. Så. Nu går vi och tänder fjutt på den här. Så, och så kottar i den också. Så, titta vad bra. Och så lagar vi mat. Kom igen, Wolfgang. Du klarar det här. Jag vet att du har en skrumpen mage, men... Stå ut. Titta, det där hjälpte ju faktiskt ganska mycket. Kan jag göra någonting med det här? Hit! Heal? Såg det till och med. Ah! Ja, men det var ju bra att veta. Titta, jag lärde mig något nytt. Vågar jag gå och gräva i den här mitt i natten? Vad är min spade? Det gör det. Scary. Ja, jo. Precis. Men det var lite grejen. Ah! Vad är det? Melty marbles. He's young, I think. Kan man lägga dem någonstans? Nej. De sparar vi. De går inte att äta. Nej. Vi chansar på en till. Scary time.
Nej, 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 nej. Jag tror jag klarar mig här ett tag. Nu är du lite för nära, tycker jag. Kom igen, snälla. Jag vill bara överleva natten. Åh, det är så lite kvar. Åh, vad var det? Den där går väl att äta, gör den inte? Allt var bra, titta. Så, lite mat. Jag vill bara gräva en grav åt andra, skulle jag säga. Eller jag får säga. Så. Man vet aldrig vad som finns här. Examine headstone. Ja, okej. Vad var det? Desiccated tentacle. Kan man äta den? Inte så här försöka göra någonting bra utav det, utan... Cook? Nej. Ja, men det här fortsätter vi med. Vad är det här? Är det guld? Säkert mitt. Vad är det här? Oh! Vad är det? Amulett. Jaha, den hade jag på mig. Eller vadå? Den ser ut som det. Nej, varför försvann den någonstans? Där ligger den. Okej. Okay. Life-giving amulet. Den gav liv. Okej, okay, ja. Det är väl bra. Jag fortsätter. Det här gick ju vägen. Oh! Tiny rocket ship. Let's go to space. Cosmonaut. Wow! Vad var det? Sorry, deadbeat people. Vad är det där med någonting? Jag vågar inte. Vad är det där? Nightmare fuel? Ja, det känns ju som scary stuff. Ah! Hjälp! Förlåt att jag skrek i ditt öra. Vad är det här? Det där var jag inte beredd på. Fly, Wolfgang! Spöken är väl rädda för eld? Säger han som citerade det okända för inte så länge sedan. Byt till någonting. Kan man göra med den då? He's young, I think. Kan man sätta... Nej, men nej! Vad gör vi? Yxa! Jag tror inte det här går bra. Kill it with fire! I will punch you! Kan man döda ett spöke med en yxa? Det kunde man. Jag tror jag överlevde. Woohoo! Men det var på håret, ser du min hälsa? Och jag kommer svälta ihjäl snart. Ja, ah, det blir perfekt att runda av här. Nej, jag har grävt den här. Det är så här det här spelet är! Man har hittat någonting. Det är den typen av spel som är fantastiska. Sluta prata, Wolfgang. Gräv istället. En till raket. Ja. Toppen. Nej, men det är så här det är. Man lyckas överleva en natt, är jätteglad och sen går man ut på... Vad är det här? Som sagt, plugged sink... Examine plugged sinkhole. Okej. Okay. Jo, det finns någon sån sinkhole man kan hoppa ner. Jag tror han börjar bli hungrig nu. För så att det vajar lite i grafiken. Jo, upptäcker något nytt. Sinkholes kan man hoppa ner i, kommer upp någon annanstans. Det finns så mycket att upptäcka och det är därför det här spelet är så mysigt. Sen att jag har stora problem med att göra någonting vettigt utav spelsessioner som jag lägger ut på nätet. Det är en helt annan femma. Du är säkert betydligt mycket bättre än jag. Har du några jättebra tips till mig för hur jag ska överleva länge så får du jättegärna kommentera här nedanför. Och vill du se mer Let's Plays, är det någonting speciellt du vill se att jag spelar? Kommentera gärna och prenumerera genom att klicka på knappen här på YouTube och likea om du tyckte om den här filmen. Och så kan du följa mig via Facebook, facebook.com/oneman20voices, Twitter, där heter jag oneman20voices, och så kan du gå in på min hemsida också och läsa mer om mig om du vill det. oneman20voices.com. Och så får du ha en fortsatt trevlig kväll. Åh, jävlar! Yes! Fantastiskt! Bäst idag! Open Chester. Är det en... Va? Jag lägger ner. Var det meningen att den skulle komma? Hej då, Chester. Ska du följa mig nu? Jag är förvirrad.